Ja, här kommer en liten film om pyramiden och kornens volym. Och det är inte så svårt. Om ni tänker att vi har en pyramid, så kan man tänka sig att basytan är ju som en rektangel, så här. Och en pyramid har volymen, basen gånger höjden delat med 3. Förut har vi alltid räknat med basen gånger höjden bara, men den här den smalnar ju av, så att säga. Så att man kan tänka sig att om man hade ett rätblock, ni låtsas att ni hade ett rätblock, så skulle det gå 3 stycken sådana här volymer i ett rätblock. Då kan man tänka sig att det är basen gånger höjden delat med 3. Det går givetvis att bevisa också, men det behöver vi inte göra här. Och basytan, den här, det är lätt då. Det är ju längden gånger bredden här. Så man tar bara längden gånger bredden och så tar man det gånger höjden delat med 3. Om vi då tar en annan volym, så har vi ju konen. Sådär. Och här är samma sak. Det går ungefär 3 koner ifall man skulle ha ett rör så här. Så går det 3 koner i det här röret. Därför blir det delat med 3. Det går också att bevisa. Men här har vi ju en annan basyta, va? Det där är R. Så vet vi att basytan i det här fallet är pi gånger R upphöjt till 2. Annars räknar man som vanligt basyta gånger höjden då. Det ska vara H. Delat med 3. Så tänk på det, att det är delat med 3 bara när man har en pyramid och en kon.